13,72 handlar om blogg. Antalet besök på en blogg ökar enligt följande linjära modell. y är 400x plus 200 y är totala antalet besök och y är antalet månader efter årsskiftet. Vilken fråga kan besvaras med hjälp av lösningen till ekvationen? Ser ni att den här är en ekvation och så har vi 3000 där. Det, var, det är y Antalet besökare, antalet besök kanske, Och då x är antalet månader. Så frågan som man kan besvara med den här ekvationen är hur många månader efter årsskiftet eh, går innan bloggen eh, når 3000 antalet besök då. Det var bara den.